Hej och välkommen tillbaka till mig och min kanal. Idag tänkte jag börja en ny serie som... Förutom böcker så älskar jag växter. Och min favoritblomma har inomhus är hibiskus. Och sen gillar jag att odla ut också. Vi brukar odla på balkongen varje år. Men i år kommer vi inte odla på balkongen. Men det kommer en video om det lite längre fram. Så idag ska vi fokusera på mina hibiskusar som är inte så glada just nu. Jag vet inte riktigt vad det är som händer, för jag har känt på jorden och krukorna har varit torra, men ändå så på något sätt lyckas jag överbevattna dem. Det är därför de ser ut så här. Man skulle kunna tro att det är för att de får för lite vatten som de hänger. Men när jag frågat andra hibiskuspersoner så är det för att de får för mycket vatten. Men idag ska jag trimma dem och hoppas på att det gör någon typ av skillnad. Så får vi se om jag slänger alla ihop i papperskorgen och börjar om. Eller hur jag gör. För det har varit min tanke ganska mycket den här vintern att slänga allihop i papperskorgen och börja om. Håll tummarna för att de kommer börja frodas igen. Den första hibben här är en köpehibbe som jag har fått ifrån mamma. Och den har börjat få lite skott på stammen, så jag tänkte att vi skulle kapa av dem längre här. Jag vet inte riktigt vad det här är för sort. Det är en del av mina hibbar som har tappat bort sina namn. Lappar. Men jag ska börja med att klippa dem och sen lite längre fram ska jag plantera om dem. Men jag kommer att elda på den här för att det inte ska finnas några sjukdomar eller bakterier. Och jag kommer även ta tillvara på de skott som jag klipper av. Nu är jag ingen expert på det här, utan jag kommer gå mer på min magkänsla. Så håll tummarna för mig. Och anledningen till att jag sätter där jag klipper av i ett glas med vatten är för att det ska rota sig och bli fler plantor. Och sen tar jag bort lite blad. För bladen tar kraft ifrån... Bladen tar nämligen kraft ifrån rotningen. Och nu tänkte jag att jag trimmar den här lite ordentligt så att den får ny möjlighet att växa. Nu ska jag ge den här lite vatten. Men jag kommer inte riktigt ställa tillbaka den i fönstret än, för jag ska tvätta fönstren ifall att det är någonting som påverkar där och gör att mina hibbar blir lite hängiga. Nästa vi kan ta är den här. Här ser ni exempel på att den börjar torka ihop i toppen och sen vänder den neråt. Och jag gillar verkligen inte det här. Men nu har den här fått stå och torka ganska länge mellan vattningarna. Förhoppningsvis kommer det bli bättre. Det här är en röd El Capitolio. Sen har vi den här som inte alls vill vara med. Som har typ tappat alla blad och jag vet inte riktigt vad den håller på med. Men den här kan inte tappa så mycket för att den måste ju få ha blad kvar. För att kunna klara sig. Tror du väl att jag vågar klippa på den här just nu? Sen har vi den här. Sen har vi den här. Det är en Swan Lake.
Och sen är den här. Och den här är två olika sorter. En dubbelrörd och en... Alltså jag kan inte uttala det så... Jag skriver ner... Oj. Jag skriver ner det här. Eftersom den här ser ut som en gör så att vi kan vara ganska hård. Där den snör den. Liksom, känner de här i sin vete? De ser ut som skitsyr. Men jag kanske fick en lite svårt. Det är då mina högsta hibiskusar. De här står på golvet. Den första här är en Artiles Salmon. Jag vet inte hur man uttalar det. Någonting jag glömde säga förut var att jag sätter i en namnbricka med alla de som jag har namn på, som de här, i det glaset med skott så jag vet vad det är för hibiskusen när de rotat sig. Jag vill kapa den här i höjd med blompinnen. Oj, oj. Släpp mig. Förlåt. Sorry. Och de här små kommer jag låta vara än så länge. Låta dem bli lite längre innan jag klipper dem. För att ni ska få se lite mer hur höga de är så står de alltså i krukor på golvet. Den här första har jag haft sedan stickling som jag har köpt på nätet. Ju mer de växer desto fler sticklingar kommer jag få sen. Nästa man på tur är en till El Capitolio, en röd. Jag har en orange på rotning som snart ska planteras i jord som jag är riktigt taggad på. För jag skulle vilja ha, El Capitolio finns i rött, gult och orange. Om jag inte är helt ute och cyklar så är det de tre färgerna som finns. Och jag är väldigt taggad på att ha alla tre. Jag föredrar att köpa sticklingar utav andra hibiskusodlare än att köpa i butik. Men det är bara för att jag inte har lärt mig hur jag ska göra. För jag tycker att jag inte riktigt kan hålla vid liv i butiks hibiskusar. De är ju behandlade på ett helt annat sätt än skott. Och det är inget fel med det här. Det är ju bara det att jag inte har lärt mig hur jag ska göra. Men den här är sen stickling köpt så här liten. Så har jag stammat upp den. Jag har varit väldigt försiktig med att klippa mina hibbar och det kan vara därför som de inte blommar också. För att toppa dem så här gynnar blomningen. Ja, och sist men inte minst har vi en som jag köpt från frö. Så jag köpte frön. Alla överlevde inte, men den här överlevde. Och nu är det dags att toppa den så den börjar grena sig lite. Och blir då ett träd istället för en pinne med lite blad på. Det är en dröm jag har att lyckas få frön på mina hibiskusar. Jag är som sagt ingen hibiskusexpert. Jag gör det här enbart för att jag tycker det är kul. Men jag vill ha med er på min resa för jag kommer säkert lära mig mycket mer. Men det här var bara första fönstret. Då vardagsrumsfönstret. Sen har vi några till här i köket som ska klippas. Då är det dags för det sista fönstret. Och den här vill jag verkligen toppa. För som ni ser så är det en jättelång stam. Och så kommer några få blad. Och så en blomma. Den här blomman har varit här i flera veckor. Och det händer inte mer med den. Och den har till och med en till knopp.
Men den slår inte ut. Det andra knappen i år på den här som inte slår ut. Och så har den en till knapp. Så jag är jättesugen på att toppa den nu. Så att den kanske kan lyckas få lite grenar lite längre ner. Men jag kommer bara kapa den här i toppen. Eftersom att jag vill ha kvar så mycket blad som möjligt. Så den här kommer inte lyckas bli något skott på. För det kommer bli alldeles för litet för att försöka rota. Så får vi se vad som händer med den om ett tag framöver. Men jag ska försöka visa er hur den... Den är ju orange, gulaktig och sen på insidan... Men på insidan skulle sett ut något vinrött på insidan och så... Alltså jag tycker den är en jättefin blomma verkligen. Jag hade verkligen hoppats på att den skulle sluta här men... Det skulle inte hända av sig självt helt enkelt. Men den sorten är som sagt osäker på vad det är för något. Och den här däremot är en dubbelröd gammaldags sort. Jag ska kapa den lite grann. Den här växer lite konstigt. Men det får vi stå ut med. Det här är en av mina äldsta hibbar. Här hittade jag en skylt. Kario aprikos heter den. Den här har jag fått ifrån mamma. Och jag vet att hon har... trimmat den ganska bra innan och den ser ganska ledsen ut nu. Sen har vi även den här. Som jag också känner att jag bara ska klippa av den lilla toppen på. Den här har ingen namnskylt, nej. Men den här har lite häftiga blad, som ni kanske ser. De är avlånga istället för den här formen som vanliga hibiskusar har. Så här blir det att knipsa av toppen bara. Så, men de här låter jag bara stå i vatten tills de börjar få rötter. Sen planterar jag dem i jord, vilket jag kommer göra i en annan video. För jag har ett gäng som ska planteras. Men tack för att du tittade. Hoppas att du antingen lärde dig någonting eller att du kunde lära mig någonting. Och att vi syns i nästa video. Glöm inte prenumerera. Och trycka på den lilla ringklockan. Hej då!